Och jag gör det med en äran och med stolthet. Välkommen till Götene kommun och till Kinnekulle. Vi vill gärna framhålla att Götene kommun är en av 49 kommuner i Västra Götalands län, och det är väldigt roligt att se landshövdingen här också. Vi har 13 100 invånare. Vi är en kommun som växer med cirka 100 invånare varje år, och det är vi stolta över. De flesta i den här kommunen jobbar med livsmedel, och det är ju någonting som vi brinner för här, några stycken naturligtvis, för livsmedelsproduktion i Sverige. Vi tillverkar småhus här, och vi har också en betydande tillverkningsindustri. Och vi som bor här, vi tycker att vi har en livskvalitet som är över det vanliga. Det bygger på trygghet och det bygger på närhet. Och visst är det härligt när kommuninvånarna kommer ut en sån här dag här. Nu står vi här på toppen av Kinnekulle vid utsiktstornet. Och här brukar man ha en vidunderlig utsikt. Och när det är det fina vädret, och jag vet ju kronprinsessan har ju varit här förut, och då hoppas jag det var bättre väder den gången. Och tacka alla er som har ställt upp den här morgonen här och kämpat er upp till Kinnekulle. Det var ju naturligtvis så att vi inte hade förväntat oss det här vädret. Men jag tror att det är så att man kommer att komma ihåg det här, säga, utav den anledningen och inte annat, att det var den första vinterdagen det här året. Tack så hemskt mycket för att ni ställde upp här, och jag vet att det var väldigt uppskattat att vi var så många. Tack så mycket.